Välkomna tillbaka till Follow a Farmer. Idag har vi Andreas på besök igen. Vi ska kolla lite grann på vårt höstvete och vårt maltkorn. Samt lite resumé från roadtrippen genom Sverige, Danmark och norra Tyskland. Häng med nu! Nu står vi i vårt höstvete. Det är sorten Norin. Förfrukt här var ärtor, Ingrid-ärtor med en rätt så god skörd, och nu har vi Norinvete i år. Vi hade väldigt fint bestånd i höstas och vi hade väldigt fint bestånd här i våras, ungefär 1000 skott per kvadratmeter. Nu har tyvärr torkan eller bristen på nederbörd gjort att vi har en rätt så kraftig skottreduktion. Men vi har väldigt fin färg här på beståndet av kvävegödslingen, framförallt då med svinskiten och flytande kväve som spetsades i svinskiten. Ja, man ser ju att det har reducerat en hel del av sidoskotterna. Det syns mycket tydligare nu när axeln är på väg upp, eller urholk. Japp, de här har ju dött av, eller håller på att dö av, de stackars sidoskotterna. Och rottrådarna är klart ansträngda i bristen på vatten. Därför tänker jag att det är ännu viktigare att vi gör en åtgärd. För förr eller senare så får vi regn och då har vi ju svampen som ett brev på posten egentligen. Så att så fort de har kommit ut egentligen, axeln har klivit ut lite mer, då gör vi en behandling med Revestar XL. Och det kan visa på, då är vi någonstans runt mitten på juni kan vi säga. Ja, nästa vecka. Ja, det går ju ganska fort. Ja, att, väldigt fort. Någonstans där. Ja. Tänker jag. Alltså under förutsättningar som råder just nu så ser det väldigt fint ut, vetet. Visst, det har reducerats en del på grund av brist på nederbörd som du säger. Men jag tror att de åtgärderna som jag har gjort just med svinskiten och den biten har hjälpt det här beståndet verkligen under de förutsättningar som råder. Sen ska det bli väldigt spännande att följa Soto Power i jämförelse då med Stiplex och se vilka skillnader vi får där kontra också obehandlat. Det är väldigt intressant. Här i år nu har vi kört på ungefär 100 kilo kväve i form av axan tidig vår. Runt 10 maj körde vi på ytterligare 70-80 kilo kväve på vetet. Det är i form av svinskit och lite spetsat med flytande kväve. 15 maj körde vi på kliv, 1,2 liter kliv och 15 gram express. Vi hade väldigt stor ogräsflora här i fältet. Så vi hade väldigt bred flora så vi fick dra på rätt rejält för att få ihjäl ogräsen. Och det har lyckats väldigt bra. Vi har rent på ogräs i stort sett. Nu väntar då på att göra en liten enkel svampbekämpning på det här om någon vecka framåt. Ett fint bestånd så att det är väldigt fin färg på beståndet. Det har tagit upp kvävet väldigt bra. Men vi saknar vatten tyvärr. Ja, men nu är vi klara här i Norinvetet och nu sticker vi bort till koffkornet. Det ser faktiskt förvånansvärt bra ut för att vara så jävla torrt som det är här. Så att häng med nu så kika på kornet. Bara rakt ut så här då. Vi får inte köra gödning närmare än 2 meter mot dike. Nej. Enligt lagboken. Precis. Och nu har vi gjort ordning så vi ska ha en blommande fältkant här. Och det syns tyvärr inte nu, va? Det är för torrt. Men vi har sålt en sån här blandning för blommande fältkanter. Och då har vi vitklöver och vi har rödklöver. Vi har honungsört, vi har cikoria och lite rajgräs i det här. Så jag hoppas att vi kan få ta en liten bild eller filmsnutt på det här så när det kommer upp någonting så småningom. Men det här måste vi ha vatten på. Det här sådde för 3 veckor sedan ungefär. Och det har varit liksom 0 regn sedan dess. Så att det här är bara att vänta. Men här är det rätt så mycket faktiskt ändå veka fina rottrådar.
Så av någon anledning har vi faktiskt lite bättre markfukt här än i höstvetet. Men det är ju jättetorrt alltså. Nu har vi maltkornet här, Makoff. Ja, det är min högsta önskan, det ska hållas friskt hela året. Ja. En nedklassad vara är helt värdelös för mig. Ja, just det. Så du vill ha en riktigt, som vi pratade om tidigare, så just att ha en bra kvalitativ gröda som du inte får nedslag på när det gäller malt. Nej, det måste gå in som fullkornsmalt rakt över. Så då har ju vi på BSF en fantastiskt bra produkt som heter Priaxor, som innehåller 2 aktiva substanser som egentligen nästan till designad för just kornbehandlingar, eller för korn. Så den ska vi köra. Vi kommer köra den någonstans i 37-39, men vi får hålla under uppsikt så att vi inte missar någonting. Men det är det som vi planerar in. Och sen så ska vi göra en Azoto Power. Va? Ja. Och där blandar vi in Azoto Power. Ja. Just det, kul. Ogräs och Azoto Power. Nästa vecka gissar jag på. Just det. Är vi här. Ja. Det har varit lite sen ogräsbehandling, men torka har gjort att ogräsen har inte växt överhuvudtaget. Nej, precis. Så det har inte varit läge att spruta innan. Nej. Och Azoto Power, fördelen med den, det är ju då att den utnyttjar en del av det atmosfäriska kvävet. Så att vi får en liten win-win situation där i plantan. Och ökar skörden och kväveutnyttjandet. Ja, nu har Andreas stuckit hem och jag är ute och kollar på mina kor och kalvar här i hagen. Igår kväll kom jag hem från vår årliga roadtrip. Vi har åkt i 10 år ungefär och kikar på grödor, gårdar och hur det ser ut genom Sverige, genom Danmark och i norra Tyskland. Sammanfattningsvis då på resan då som landade i norra Tyskland, Puttgarten, Lübeck, Rostock, att hela vägen ner är det torrt. Grödorna är sämre än normalt. Det blir nog brådmoget och det kommer att bli lite stökigt innan det här blir skördat. Det är min sammanfattning av det hela. Man kommer inte få så bra skörd som man är van vid. Jag har ju, utan spaning, ingen aning, och jag har ju åkt och tittat i många år bara för att få se hur det är i andra länder. Man hör jättemycket när folk berättar om vad de har sett och vad de har inte sett och hur det kan vara. Men jag vill se med egna ögon, och det är jätteintressant att följa ungefär samma väg varje år. Men man ser alltid någonting nytt och får nya intryck. Så det är jätteintressant att kolla på det här, och det är tråkigt faktiskt då, om man ska sammanfatta skördeläget, att det kommer att bli en medioker skörd. Det är min sammanfattning. Nu säger vi tack för idag. Om ni har några frågor om mina inlägg på Follow a Farmer, så skriv dem gärna i kommentarsfältet. Jätteintressant ska jag se vilka frågeställningar ni har. Till nästa gång kommer vi att filma våran vallskörd. En hel del med djuren och förmodligen även då lite fungicidbehandlingar i våran gröda. Jättekul att ni hänger med oss. Klicka in på YouTube eller sociala medier och häng med. Hej då!